Då så, kära vänner, börjar sålet lägga sig på Friends Arena. Här ska det ju vara fullt ös annars. Det ska ju vara mycket hejaramsor där. Vi får se hur mycket det blir av det under de här dagarna. Ni ska i alla händelser vara varmt, varmt välkomna till 2013 års höstmöte. Det är jätteroligt att se så många av er här på plats idag. Det är faktiskt så att höstmötet är fulltecknat, slutsålt, lapp på rutan. Det är förstås trist på ett sätt naturligtvis att personer som vill vara här inte tyvärr har möjlighet att delta. Det är lite trist förstås att kanske vissa av er inte har fått plats på precis de seminarierna ni har önskat. Själv tycker jag också det är lite småroligt, ska jag väl erkänna. Jag vet att personalen som jobbar med höstmötet har fått, tror jag, några telefonsamtal där man har ställt sig lite frågande till det här att det kan vara slutsålt på Friends Arena. Så här. Men vi ska vara på Friends. Hur kan det ta slut? Ja, men vi ska inte vara på arena. Alltså. Det kanske är visionen för 2020, så att det säljer slut Friends Arena så det blir 50 000 här om ett antal år sedan. Får vi ta fram hejaramsorna. Hörrni, ni som har varit med i ett antal höstmöten sedan tidigare, ni känner igen den här lite nygamla formen som vi har valt för årets höstmöte också. Att vi har valt att koppla på en lite matigare seminariedag på den här exkursionsdagen, studiebesöksdagen och mingeldagen. Och tillsammans med dagens stor session. Årets tema, kulturarvet i samhällsutvecklingen, det tema tror jag berör väldigt många olika intressenter. Jag tror också att det är en stor del av förklaringen till varför vi är så många här idag. Därför att det spelar helt enkelt en väldigt stor roll för många olika aktörer i samhället. Det här temat kan man säga det är valt utifrån det faktum att det ju sker väldigt stora samhällsförändringar här och nu som på olika sätt, ibland på ganska djupgående sätt, påverkar kulturmiljön och påverkar förutsättningarna för kulturmiljöarbetet i landet. Och det här handlar inte bara om de här stora övergripande samhällsförändringarna som vi ser. Ni vet de demografiska förändringarna, förändringar som sker nu mellan landsbygd, glesbygd, storstäder och så vidare. Utan det här handlar ju faktiskt också väldigt mycket om förändringar som berör de olika typer av regelverk, förutsättningar för kulturmiljöarbetet som vi faktiskt hanterar i kulturmiljöarbetet på ett eller annat sätt. Många av dem är under diskussion eller under förändring på olika sätt. Vi har också till det här höstmötet särskilt velat lyfta fram, kan man säga, det lokala perspektivet, inte minst kommunernas stora och centrala roll i ett väl fungerande kulturmiljöarbete. Kommunala planeringen, medarbetardialog eller medborgardialogen och den typen av frågor. Och ni alla som är här idag, ni representerar ett väldigt brett spektrum av samhällslivet. Och det är jag väldigt glad för, därför att jag tror att kulturmiljön är en angelägenhet för många. Och det måste kunna diskuteras väldigt brett utifrån många olika perspektiv, många olika erfarenheter. Vi är ju många här från Riksantikvarieämbetet idag också, och så ska det vara. Det här är ju vår viktigaste tid på året där vi verkligen får ett tillfälle, många av oss, att träffa många av er som kommer hit till oss till det här mötet. För vi behöver den här kontakten, vi behöver den här dialogen och vi behöver det här utbytet kring olika typer av viktiga gemensamma frågor. Vi har försökt att ge ordentligt med utrymme under de här dagarna för möten och för samtal. Vi har förstärkt upp det med de här dialogverktygen som vi kommer att presentera senare under dagen. Och jag ska väl också nämna att vi har ett antal utställningar också här i angränsande hall som ju lämpar sig väldigt väl för mingel och möten när det är pausdags. Ja, hörni, det är väl närmast ett understatement tror jag att påstå att vi lever i en spännande tid. Många och allt snabbare samhällsförändringar påverkar kulturarvet och kulturmiljön på olika sätt. Och på Riksantikvarieämbetet har vi en ambition att vara aktiva, lyfta frågor till en bred diskussion i samhället på olika sätt. Jag möts ibland,
inte ofta ska väl erkänna, men ibland så kan jag mötas av en bild att ja, men det där med att lyfta frågor ut och diskutera, det är väl inte så viktigt. Det är ju liksom vi som är experterna. Allmänheten, de kan ju liksom lämna oss i fred där, så, så ska vi nog göra ett bra jobb och sköta det här. De behöver inte lägga sig i så mycket. Politikerna, de ska vi ju se till att föda oss med pengar, helt enkelt. Det är ju en viktig roll för dem och ge oss bra förutsättningar. Alltså det uttrycks inte så här rakt, det gör ju inte det. Men alltså andemeningen är mycket av det där. Och jag måste säga, jag köper inte det. Jag gör inte det. Det är klart att det är viktigt att ha att det finns ett tydligt behov av att ha en god sakkompetens när vi pratar och arbetar med kulturmiljöfrågor. Men alltså allt vi gör är ytterst beroende av att det finns ett brett stöd i samhället. Att många människor ser det vi gör, tycker att det är viktigt, engagerar sig, och det gäller inte minst politiker och beslutsfattare. Så att jag är övertygad om att vi behöver synas ordentligt i samhällsdebatten. Jag tycker inte att kulturmiljöfrågorna har synts kanske så mycket som de borde ha gjort i alla lägen. Vi jobbar på vår kant för att ändra det, för att få till stånd en bred dialog i samhället. Och vi behöver bjuda in till de här samtalen, och vi behöver, tror jag också, på något vis ge begrepp som delaktighet och medskapande förnyad relevans för kulturmiljöfrågorna och i kulturarvsarbetet. Och mot den här bakgrunden så är det också, tycker jag, väldigt glädjande att regeringen tidigare i år presenterade sin proposition Kulturmiljöns mångfald, som även riksdagen har behandlat och tagit ställning till. Och det här är faktiskt något alldeles speciellt. Om jag inte helt misstar mig nu, så tror jag att det är ungefär 15 år sedan regeringen senast i en särproposition behandlade kulturmiljöfrågorna. Så att det här är något som verkligen inte sker varje dag. Den här propositionen, den kommer då på olika sätt påverka, ja, tror jag, de allra flesta av oss i det här rummet naturligtvis. Och den kommer också påverka förutsättningarna för kulturmiljöarbetet i landet under lång tid. Och det kommer den att göra bland annat genom att vi får en förnyad lagstiftning. Men också genom att regeringen och riksdagen har tagit ställning till ett antal nya mål för kulturmiljöarbetet. Och det ska jag säga, det är mål som också har beslutats av riksdagen i väldigt bred politisk enighet, vilket ger en väldigt stabil och långsiktig grund för oss att verka utifrån. Och det är inte minst viktigt, tror jag, att lyfta fram i det här sammanhanget också, att det här är mål som inte bara är tänkta att gälla för oss på Riksantikvarieämbetet eller i det statliga kulturmiljöarbetet, utan det är mål som man ifrån regeringens sida och riksdagens sida, från statsmakternas sida, vill ska genomsyra hela statsförvaltningen. Och man vill också att de ska kunna vara vägledande för kommunernas och andras arbete med kulturmiljön. På Riksantikvarieämbetet är vi inne i ett ganska intensivt arbete nu med att förändra och förnya oss, så att vi på bästa sätt, på mest effektiva sätt, ska kunna svara upp mot och ta hand om de här olika uppgifterna och krav som regeringens och riksdagens beslut faktiskt innebär. Vi arbetar med att se över organisation i olika delar. Vi har ett ganska starkt externt fokus där vi pratar mycket om att försöka bli ännu tydligare och ännu mer aktiva och synliga utåt, inte minst. Och flera av er här har faktiskt hjälpt oss i det arbetet genom att delta i djupintervjuer och genom att delta med feedback och med underlag på olika sätt. Det vill jag verkligen tacka er för det är viktigt för oss att få den typen av inspel till vårt interna förändringsarbete. Och vi laddar också för att på ett tydligt och bra sätt kunna svara upp mot regeringens förväntningar på Riksantikvarieämbetet när det gäller att ta en kanske ännu tydligare ledande roll i kulturmiljöarbetet. Det är något som regeringen har gett uttryck för i budgetpropositionen nu senast i september. Det finns ju många olika föreställningar om vad det här med kulturmiljöarbete är för någonting. Och där ute i landet, det finns en hel del fördomar, tänker jag, kring vad det är många av oss gör som jobbar med kulturmiljöfrågor.
Jag tycker det är tråkigt ibland att stöta på en del negativa sådana fördomar som handlar om att det är något som står i vägen och det handlar bara om att bevara och så, utan och man blir en form av stoppkloss i samhället och så vidare. Och det där är något som jag tror vi behöver jobba väldigt aktivt med och på något vis uppdatera den bilden, för den stämmer inte enligt min mening. Många människor tror kanske att vi jobbar med bevarande eller bara med bevarande. Och alltså, det är ju inte fel. Det är klart att vi gör det. Men hörni, är det inte så att vi jobbar kanske minst lika mycket med förändring på olika sätt? Historien och samtiden och framtiden, de hör ihop. De är släkt med varann. Och det finns ett behov, och jag tror behovet ökar snarare än minskar, av att knyta ihop det förflutna med den tid vi lever i och med den tid som vi är på väg in i. Att visa på de här långa tidsperspektivens betydelse i en värld som på många sätt snurrar kanske fortare än vad den någonsin har gjort tidigare. Där kortsiktighet kanske mer har blivit en regel snarare än ett undantag. Jag tror att det finns ett behov helt enkelt av att visa att framtiden har en lång historia. Jättevarmt välkomna till höstmötet 2013 ska ni vara. Stort tack!